Hej! Välkomna till den första delen i Friluftsfrämjandets teknikserie. Hur tittade vi på våra åkare? Långfärdsskridsko kan vara helt underbart. Eller en fasa och en rädsla för att trilla helt utmattad. De här filmerna riktar sig till dig som vill utveckla dina deltagare. Eller om du bara vill utveckla din egen skridskoåkning. För att vi ska kunna utvecklas så behöver vi tillit och förtroende. Börja gärna turen med att bjuda in deltagarna så att de kan ställa frågor till dig som ledare om sin egen skridskoåkning eller vad som händer med isen ni åker på. Då får ni igång en dialog och skapa ett förtroende mellan deltagare och ledare. Ser du någon som behöver ett tips, gå fram och fråga om de vill ha ett tips så att de själva är beredda på att ta emot det. Det kan ju vara så att de inte är redo för ett tips just nu. Men till slut så kommer de inse det smarta i att få dina tips och utveckla sin egen skridskoåkning. Så här tittar vi på en åkare. Vi börjar med helheten. Ser det okej ut? Eller är det någonting som kompenserar en obalans någonstans i kroppen? När du har första intrycket av helheten så går vi ner till vad som händer mellan skridskon och isen. Hur ser skäret ut? Åker det åt sidan eller åker det bakåt? Hur avslutas skäret? Med tån eller med hela foten? Hur långt blir skäret? Är det ett kort skär med två skridskor i isen eller är det långa skär? Hur ser fotleden ut? Är den böjd eller rak? Hur ser knäna ut? Är de raka eller böjda? Är ryggen svankad eller krummad? Börja nästa skär med att det är höften som börjar skäret eller är det axeln? Med ett aktivt höftarbete så får vi en effektivare skridskoåkning. Så en repetition på hur grundpositionen ser ut. Knäna lätt böjda. Ett tips är att när du tittar ner så ska knäna gömma dina tår. Fotleden böjd, du har knäna böjda och sen så krummar du ryggen lite. Då har du en bra grundposition. Det är många delar som gör en bra skridskoåkare. Och i den här filmserien så kommer vi gå igenom olika tips på hur du kan utveckla dig som skridskoåkare. Tack för att du tittat, så syns vi i nästa kapitel.